Välkomna till en ny video här på min kanal. Idag så ska jag göra en väldigt, väldigt rolig grej enligt mig själv. Jag ska nämligen reagera till mina profilbilder som jag har på Facebook. Jag har haft Facebook sedan 2009. Dock så har jag inte profilbilder ända sedan 2009, för jag har nämligen raderat väldigt många av någon anledning för många år sedan. Men jag tror i alla fall att jag har profilbilder från 2011 och framåt. Och jag är en sån som byter profilbild ganska ofta, så det blir en del. Men ja, jag tänkte helt enkelt att vi kikar igenom de flesta av mina profilbilder då, kanske till och med alla. Så ska ni få se hur jag reagerar och om jag har någon rolig story bakom dem och vad jag, hur jag såg ut, helt enkelt, ska ni få se. Så vi sätter igång. Jag har satt mig lite grann så här åt sidan så att ni kan se allting här, så jag klipper in det där. Ja, vi går in på Facebook nu. Och ni behöver inte försöka lägga till mig på Facebook efter detta, för jag accepterar inte folk jag inte känner på Facebook. Alltså, jag accepterar inte folks vänförfrågan som jag inte känner. Ja. Jag får väldigt många vänförfrågningar alltid, så jag har aldrig pratat om detta i en video, så jag tänkte jag kan lika gärna säga det nu när vi ändå är inne på Facebook, att alltså, lägg inte till mig på Facebook om ni inte har träffat mig, om ni inte känner mig, för att jag är inte vän på Facebook med folk jag inte känner. Så, och så, här har vi den jag har just nu. Ja, den la jag upp på min födelsedag till och med. I alla fall, så vi klickar vänster och kommer till den äldsta. Och så här ser den ut. Och ja, 23 likes hade jag på den, och jag minns att denna tog jag på midsommar 2011, och den är tagen med min iPhone, och jag, ja, det är lite skev bild bara, alltså jag förstår inte varför jag ville ha den som profilbild. Det är dålig kvalitet, jag ser inte särskilt bra ut, mitt hår täcker halva ansiktet, och nej. På denna tiden hade jag alltid denna frisyren. Snedbena, lockigt hår och snedlugg liksom. Okej, profilbilden efter det la jag upp den 23 juli. Så det var alltså bara en månad senare. Som sagt, jag bytte profilbild ganska ofta. Och som ni också ser så har jag alltid en låttext till min profilbild. Jag har ingen aning om varför jag hade det på den tiden. Jag la alltid till någon mäktig liten text, lyrics liksom, ifrån någon låt jag gillade. Vet inte. Jag vet inte om jag trodde att jag skulle få fler likes på det sättet, eller ja. 24 likes på denna till och med. I alla fall, här så ser det ut lite grann som att jag inte har någon BH under min spetstopp. Men jag har såna här silikon, alltså såna man klistrar på brösten. Men jag hade inte valt att ha det idag under en sån tröja, för att det ser alldeles för mycket ut som att man inte har några nipples. Men att man inte har någon BH, ja, jag vet inte. Och här ser ni igen håret, jag hade det alltid så. 15 augusti, knappt en månad senare, la jag upp den här. Can we pretend that airplanes in the night sky are like shooting stars? I can really use a wish right now. Om ni undrar vem Mika He är, hon har nog kommenterat alla mina profilbilder och ni kommer se det. Och det är Linas gamla Facebook-konto. Och hon skapade ny Facebook, men vi tog inte, eller vi, hon tog inte bort sitt gamla Facebook-konto, för att vi ville inte ta bort, vi ville inte att alla bilder som hon hade lagt upp skulle försvinna. Så hon döpte om sitt gamla Facebook-konto till Mika He. Hon heter Mikaela i efternamn, eller i mellannamn. Ja, så jag, ja, fun story bara. Denna bilden, den gillar jag inte. Jag, den är bara jätteskev. Posar alldeles för pinsamt mycket. Alltså det, jag skäms lite för en så satsig profilbild. Man ser verkligen att jag har stått och posat och tagit denna bilden med självutlösare. Denna bilden har jag upp den 4 oktober 2011. We're smiling but we're close to tears. Even after all these years I just now get the feeling that we're meeting for the first time. Och på denna bilden posar jag extremt mycket, och jag sitter i mitt gamla hus och saknar det huset. Jättefint. Helt osminkad faktiskt på denna bilden, och väldigt
seriös ser jag ut. 25 oktober, bara 20 dagar senare, tog jag denna bilden. Jag tycker inte detta är en fin profil. Ser ni att jag nästan är lite rödhårig här? Jag tror jag hade färgat håret i en rödbrun färg. Jag hade löshår här också, by the way. Jag har löshår på denna också. Hade alltid löshår, typ. Mammas blus har jag på mig dessutom. Ja, 5 november 2011. Denna bilden är ju inte så värst fin. Tycker inte jag. Jag vet inte varför jag har haft denna som profilbild. Nej, inte min favorit. 18 likes hade den också bara. Oj! Alltså jag gjorde så konstiga ansikten. Eller miner liksom, ser ni? Själva bilden är väl okej så, men kan jag inte bara le som en normal människa? Jag måste liksom, på alla bilder, jag bara... Eller... Le, Maja, kan du börja le snart? Oh, Thailand! Denna... Oh, shit, den la jag upp den 30 december. När jag var i Thailand la jag upp denna bilden. Jag dör. Ser ni, förresten, en rolig fakta är att Lina springer där bakom. Om man tittar noga så ser man hennes rumpa och hennes ben som liksom springer verkligen förbi precis när jag tar bilden. Åh, denna bilden var ju faktiskt lite halvfin. Det måste jag säga. Just för att jag minns denna kvällen. Åh, det var en så rolig kväll. På Phi Phi Islands. Oh, denna la jag upp när jag kom hem från Thailand, 14 januari. Och denna tog jag på en av alla... Och, alltså, jag och Lina, vi har haft väldigt många så kallade fabriksfester i våra dagar. På mina föräldrars fabrik så har vi haft liksom lokalfester med väldigt många människor. Så denna, vi tog nästan alltid nya profilbilder på varandra innan dessa festerna. Så här står jag och posar och Lina har tagit denna bilden på mig. Vilken gullig blus jag har på mig. Och jag var väldigt, väldigt smal. Jäklar. Men så, jag blir alltid smal efter en Thailandresa för man äter så mycket mindre. Och jag har verkligen löshår här, men ändå är håret typ jättekort, jätteskevt. Ja. Denna var ju faktiskt jättefin, för här ler jag. Men jag ser så extremt liten ut. Åh. Herregud, wow, vilken skillnad. Det var faktiskt väldigt fint med kort, mörkt hår. Och tänk, där tyckte jag att jag hade långt hår, för jag hade ju till och med löshår i. Men nu så ser det ju där ut som typ en lång page ungefär. Det var faktiskt ganska fint. Alltså jag gillar bilderna på mig när jag har så här riktigt mörkt hår, men jag skulle nog aldrig få för mig att färga det så mörkt igen. Oh! Återigen ögonbrynen. Alltså oh my god, de finns ju inte. Jag rakade verkligen bort liksom istället för att noppa, så rakar jag bort alltså det jag ville ha bort för mina ögonbryn, och det blir ju alltid att man rakar för mycket, tycker jag. Alltså ser ni så... Nej, de var inte så fina de ögonbrynen, och min min är så himla typ... Jag hade inte lärt mig att le naturligt på en bild. Jag skulle, alltså jag ser så tillgjord ut. 3 maj 2012, shit vad jag bytte på för. Herregud, 43 likes här, wow. Det var ju rätt bra. Denna var ju somrig och härlig faktiskt. Den minns jag att Lina tog upp mig utanför hennes hus. Dock var det inte alls shortsväder, men jag ville ta en somrig profilbild så att jag tog på mig det ändå. 9 juni, åh gud. Oh, här ser ni mitt hår. Här har jag verkligen långsamt försökt att börja bli blond, eller jag blev ju blond till slut. Men här har jag börjat att slinga mitt hår blont. Med blont, alltså jag började slinga blekta slingor liksom. Jag försökte bli blond. Det tog en jävla, alltså det tog typ ett år. Men här har processen börjat i alla fall. Och här ser mitt hår jättekonstigt ut. Det är typ orange, rött, brunt, jättekonstig färg. Men annars var ju bilden fin. Nej, jag gillar inte min min där heller. Midsommar! Yay, där såg ju mitt hår lite bättre ut dock. Så att jag tror bara på denna bilden jag visade nyss så är det nu bara ett konstigt filter jag har lagt på så att det ser rött ut. För här är det ju brunt, liksom. Kan 2012-bilderna ta slut eller? Herregud, vi går förbi några nu. Oj, denna minns jag. Fucking duckface. Oj. Den var ju halvsöt. Typ. Oh, titta, här har jag varit hos frisören och äntligen fått bli blond på riktigt. 16 februari 2013 la jag upp den här bilden.
Och jag hade klippt mig också. Jag bara, men det var fint. Oj. Jag ler i alla fall ordentligt. Och inte konstigt fejkleende. Men jag gillar inte mitt hår. Alltså jag kunde inte locka håret ordentligt. Jag lockade nog alla lockar åt samma håll. Och ser att jag lämnar liksom två slingor längst fram olockade. Ögonbrynen. Oh. Här hade jag så smått börjat försöka att fylla i mina ögonbryn, men det tog lite tid att lära sig, okej? Okay? Ja, okej. Okay. Ögonbrynen. Åh gud, nu kommer jag in i en dålig ögonbrynsperiod här. De är bara som två raka streck. Det är liksom bara som en mask. Denna bilden var ju ganska fin faktiskt. Ögonbrynen såg helt okej ut. Och jag var väldigt smal. Jag tror detta är min smalaste period i livet typ. Ja, den var ju ganska söt. Faktiskt. Always wear your invisible crown. Okej, okay, här har ögonbrynen börjat bli lite tjockare längst in i alla fall. Och inte bara ett rakt streck. 7 juni 2013 då är den här. Somrig och fin faktiskt. Typ. Åh, oh, här är jag på studentbalen. Lockarna då. Åh, oh, alltså jag hade ju inte lärt mig att locka hårt ordentligt. Så där hade jag ju inte gjort idag. För det där är ju bara locktångslockar som jag inte borstat ut. Som jag inte gjort någonting med. Utan de ser ju bara så locktångiga ut. Jag vill bara dra en borste genom det där. Genom de där lockarna. Då hade det blivit så mycket bättre. Ja, och sen var det midsommar igen. 22 juni 2013 upp denna. Den var ju fin, faktiskt. Åh gud, ögonbrynen. Uff, nu kommer vi in i en konstig period igen. Jag fyllde i mina ögonbryn väldigt mörkt och väldigt smalt. Detta var innan jag och Lina skulle ut på krogen, minns jag. Så tog hon denna bilden på mig i Helsingborg. Jag skulle aldrig i mitt liv gå ut på krogen i de där kläderna idag, men vad var jag? 18 år. Åh gud, där ser ni en närmare bild på ögonbrynen. Nu tror jag att ni snart kommer börja känna igen mig, för att detta är den 2 februari 2014 som jag lade denna, och jag tror jag skaffade min YouTube-kanal i maj 2014, så ja, ungefär så här såg jag ut när jag skapade min YouTube-kanal. Och här står jag och har magtröja i mars. Ganska gult hår. Ja, denna bilden gillar jag. Återigen en midsommarprofilbild. Midsommar 2014 tog vi denna. Den var faktiskt jättefin. Jag är väldigt glad för denna bilden. Jag ser så somrig ut och hela bilden liksom är väldigt fin faktiskt. 7 september 2014. Oj, oj, oj. Den bilden tycker jag inte är så fin idag. 4 oktober. Oj, kolla ögonbrynen. Fan, vad tjocka de var. Åh, Thailand! 28 december 2014 la jag upp denna. Och så härlig bild. I Thailand. Åh, så fin. Oj, här börjar ögonbrynen bli bättre. De ser inte ut så nu överhuvudtaget. De var lite tjockare, lite mindre bra. Men fortfarande förbättring. Det var en fin bild, den gillar jag. 2 oktober 2015. Här byttade jag inte profilbild lika ofta. Jag har kommit ut ur det. Här börjar ni känna igen mig mer och mer, troligtvis. Här har jag satt i mitt första löshår. Jag var väldigt, väldigt, väldigt blond och hade väldigt, väldigt, väldigt långt löshår. Men det var fint det också. 28 november, den var jättefin. Fast jävlar vad tjocka ögonbryn jag hade. Kolla ögonbrynen, jävlar. Här börjar det bli bättre. Nu är vi på i år, 13 mars. Så, 9 april. Oj, 90 likes har jag fått på denna. Men det var när jag precis satt i mitt mörka lösår. Så jag var ju nästan lite brunett här ett tag. Nu när jag tittar så tycker jag att jag ser ut som en brunett. Brunett. Men då tyckte jag inte att jag var brunett. Men om man jämför med detta så är ju detta blont och det där är brunt. Ja.
Åh, oh, vad fint hår. Shit. Åh, oh, jag vill ha nytt löshår. Eller, jag kommer inte sätta in nytt löshår. För jag kommer ta ut detta innan jag går till Thailand. Men ser ni så tjockt och långt och bra löshår? Petra, du är bäst. Hon har gillat bilden också. Snart borde det ta slut här. 10 juni. Oh, en till midsommarprofilbild. Det är klart man måste ha det. Och så har vi kommit till dagens profilbild som vi pratade om innan. Oj, så. Det där var allting för mina profilbilder. Det var alla mina profilbilder på Facebook och detta blev en väldigt, väldigt lång video. Men jag hoppas att ni tyckte det var kul att se min lilla profilbildsutveckling och min ögonbrynsutveckling typ. För det är mest de jag har pratat med om, med, nej. Jag har inte pratat med min ögonbryn. Nu är jag väldigt hungrig och ska gå och äta nudlar. Så hoppas ni tyckte om det. Hoppas ni tyckte om videon. Ni får ha det så jättebra. I love you so much. Hejdå! Gud vad det ekar alltid när jag säger hejdå. Hejdå! Nu blev det awkward. Nu kan jag inte säga hejdå bra. Hejdå!